Jag har haft intressant diskussion om hur kan jag ha fyra män samtidigt när jag hävdar att när en man får ha fyra fruer, då ska jag också få möjligheten att ha fyra män. Jag menar inte att jag kämpar för att kunna få fyra män, men att kunna klara av fyra män, det tror jag att jag kan. Jo, hur det ser ut i skolan i Sverige. Vi har än idag tyvärr många flickor och pojkar som inte får gå till sexualundervisning, simlektion, gymnastiklektioner, får inte följa med skolresan, får inte vara med skoldisco när det är grundskolan. Att de inte får omgås med pojkar, inte får sova över hos kompis, att inte få gå på bio med sin kompis och fika. Helt enkelt att deras liv är begränsade. Då är det sociala utveckling som påverkar deras liv, deras självkänsla, självförtroende, att kunna möta olika individer, människor, möta olika problem, möta olika omständigheter som man lär sig av livet. Tyvärr, vi har många ungdomar som har stora problem med att begränsas, deras vardagsliv begränsas. Klädsel och smink till exempel. Att, som jag nämnde, vi har barn på dagis som går med slöjan. Att vi kräver som föräldrar att de ska klä sig på ett visst sätt. Att de får inte sminka sig till exempel, att de får inte klä sig som de vill. Slöja för barn, som jag nämnde innan. Omgänge och bevakning. Att man får inte omgås med kompisar. Att man bevakas 24/7. Äktenskap, som jag nämnde innan. Olika sorts äktenskap. Jag skulle läsa det här av Ungdomsstyrelsens enkät 2009 som gick ut till 6000 unga mellan 16 och 25 år. Kan vi göra en uppskattning av hur vanligt det är att unga har begränsningar i förhållande till äktenskap och eller att familjen ställer upp villkor för val av partner. Ungdomsstyrelsens uppskattar att omkring 5%, det vill säga cirka 70 000 individer, lever i en sådan situation i Sverige. Uppdelat på kön är det 6,6% av de unga kvinnorna och 3,8% av de unga männen. Av dessa 70 000 uppger cirka 8,500 att de är oroliga över att inte själva få välja vem de ska gifta sig med. Det är en siffra som kom ut förra året från Ungdomsstyrelsen på regeringsuppdrag. Tidigare regeringsutredare Masoud Kamali, som jag brukar säga att han våldtog flickornas rättigheter, flickornas rop på hjälp när de trotsar deras liv, när de söker kontakt med socialtjänsten. Med att säga att det är bara några flickor som söker lägenheter. Han kränker dem, han sviker dem. Skilsmässa, som jag nämnde innan, hur vi har det. Religiösa friskolor som
utbildar barnen i religionen, inte om religioner, som hjärntvätter barnen till ett visst religiös teologi. Jag brukar säga att religiösa friskolor ska stängas. Könsstympning på flickor. Det är olagligt i Sverige. Men läs gärna Smärtans barn, boken. Hur det ser ut i hela Europa. Hur man fortfarande könsstymper i hemlighet. Omskärelse av pojkar. Är det till och med fritt att göra det på vårdcentralen nu? Semesterresor som jag nämnde innan. Många flickor drömmer, mardrömmer om sommarlovet. Hur de ska klara sig den här gångens resa. När de åker till gamla hemlandet, då blir de hotade till att du får aldrig se Sverige igen om du inte skriver under det här kontraktet med oss. Kontraktet är att du måste komma hem direkt från skolan. Att du får inte omgås med den ena efter den andra. Att du får inte begära om du ska följa med skolresan så att det inte blir någon dialog igen med skolan. Vi bestämmer över vem du ska gifta dig med. Du ska inte bli kär i någon kille, det vet du, dina gränser. Ett kontrakt som hade skrivits här i Sverige, inte alls under resan, var att utåt såg ut hur modernt som helst, tjejen. Inga slöja, inga konstiga kläder. Väldigt modernt. Familjen hade gått med på att hon skulle få studera i ett annat stad vid universitet med ett krav att hon skulle skriva under ett kontrakt. Hon måste vara hemma 8 på kvällen. Pappan, morbror, farbror hade 3 nycklar. De hade rätt att komma in mitt i natten och kolla om det finns någon okänd person där. De hade rätt att kolla på sista telefonsamtalen och kontaktlistan när de kom in som soldater till din lägenhet. Det var en kontrakt som hon hade gått med på. Självklart, hon försöker att träffa kompisar i smyg. Hon gjorde det. En av de kompisarna som hon hade omgåtts med hade smygfilmat, eller skojfilmat var det till och med, när de hade suttit med killar på en kafeteria. Och då det här filmklippen blev så stort hotbild mot henne att hon blev tillsagt, från början var det helt okej, kan du låna 5 000? Ja. Han är ju kompis och han ska betala nästa månad. Pengarna kommer inte tillbaka. Månaden efter vill hon ha sina pengar. Nej, men för då pengar? Du får ju glömma dem typ. Sen blev det snack mellan de två. Då säger han, ja men jag vill inte prata med dig. Vi kopplar en tredje person. Jag avbryter all kontakt med dig. Mannen rekommenderar tredje person att kunna förmedla mellan de här två. Då kommer han med förslaget att för att han har ju också filmklippet, han har ju skickat till honom, visar henne, ser du det här filmen att du har omgåtts med killer på en kväll, för att tysta ner honom att inte berätta för dina föräldrar, då ska du betala 10 000 till. Utpressning. Så att man försöker utnyttja de här utsatta gruppen på olika sätt. När de försöker använda det lilla friheten
när det finns möjligheten till någon timme i deras liv? Går hon till en polisstation med det här? De skulle inte fatta någonting. Ja, så det varande rubriken jag snackade i 2 dagar känns det så. Och hedersmord som jag har nämnt innan, olika länder som händer. En fråga som jag fick under pausen, att jag inte har gett förklaring till varför fortsätter här. Den kommer här. Varför fortsätter hedersrelaterad våld i Sverige? Dels det handlar om integrationspolitiken. Att vi har misslyckats. Vi har inte lyckats med integrationspolitiken. Jag lägger inte 100% ansvar till integrationspolitiken. För det finns faktiskt vissa pappor, vissa föräldrar som kan vara hur integrerade som helst. Men fortfarande kunna döda sin egen dotter. Men när det gäller integrationspolitiken som vi har ett perspektiv att gå ifrån är att man tar hänsyn till en del av kulturen och en del av religionen oavsett om den kommer i konflikt med mänskliga rättigheter eller inte. Kulturen för mig handlar, alltså i min inom kyskhetskulturen, det handlar inte om bara musik och dans och mat. Jag vill jättegärna äta mina kurdiska dolmer om jag jämför med svenska köttbullar som jag inte alls tycker om. Det handlar inte om kurdisk dans, om att visa ju någon gemenskap och ta någon något sjal i handen och rulla så här. Det handlar om hur som en kurdisk kvinna ska du visa att du är en fin flicka, fin kvinna. Du har aldrig haft sex innan äktenskapet. Du har aldrig haft pojkvänner. Du har lydit de normer och värderingarna som har ramat in dig i ditt liv under din uppväxt. Att man tar hänsyn till en del av religionen som kommer i konflikt med mänskliga rättigheter. Att små flickor till exempel. Varför ska små flickor bära slöja? Varför ska små flickor bära männens ansvar att inte bli upphetsat av hennes utseende? Hoppa på hennes axlar. Det är ju kränkning mot männen samtidigt, att man tror att de är apor och hoppar direkt på axlarna på henne. Varför ska lilla flickan ta ditt ansvar med att dölja sitt utseende? Och som jag sa tidigare, ja, kulturrelativismen. Att man, jo innan det, alltså integrationspolitiken, hur man möter första steget invandrare när vi kommer till Sverige. Vi har rymt från krig, från tortyr, från politiska aktivitets konsekvenser, från allt som kallas för helvete. Kommer vi till Sverige, vi kanske är högutbildade i våra hemländer och är tvungna att lämna hemlandet. Och sen har vi höga förväntningar. Ja, men Sverige, det är jättebra land. Man tar emot flyktingar, de är snällaste landet och vi kommer att ha en värdigt liv och där jämställdheten är känd i hela världen och det är perfekta paradislandet. Ja, vi kommer hit och tror att vi kommer att få uppehållstillstånd så här. Säkert på grund av de här asylpolitikens konsekvenser och problem har man hört att det inte är lika lätt som tidigare.
Men ändå har man drömmer om att man kommer att bli beviljat uppehållstillstånd. Okej? Okay? Då tror man så fort om man inte har uppehållstillstånd. Då tror man så fort man får uppehållstillstånd, då hamnar man i paradiset. Under den här tiden innan uppehållstillståndet, då har vi personer som har varit högsittande chef i någon bransch, någon rektor, någon ingenjör, någon läkare, någon arbetare som har trivats väldigt bra med sitt arbete och inte kunnat stanna i sitt eget hemland. Har kommit hit och ska vänta i 5, 7, 6, 8, 9 år för att kunna bli beviljat att leva eller att bli mördat i gamla hemlandet. Att man väntar på ett stämpel på något papper. Att du får leva, överleva eller att du får dö. Många av dem som kommer hit, till exempel homosexuella personer, till exempel de som har motverkat direkt de regimer som är där, de som har medverkat i någon organisation som har kritiserat en annan organisation, hedersrelaterad våld, för att du har skilt dig kanske, för att du har inte vilja att du gifter dig med den man de har bestämt åt dig. Alltså det finns ju 70-11 olika argument till att varför jag har sökt skydd här i Sverige och varför jag måste stanna här. Och det här väntan på att bli avrättad, stenat, bli utvisat för att bli det eller att få uppehållstillstånd är kränkande, är uttröttande, tar i flera år. Så får man uppehållstillstånd, wow, nu är det, alla dörrar öppnas. Och då hamnar man i en situation där förstår man bättre. Nej, det var inte så som jag trodde från början heller. Då hamnar man i ghettoområdena som Fittja, Rinkeby, Rosengård, Mollendal. Olika områden, ghettoområdena som att placeras där. Man bemöter diskriminering allmänt som finns. Man bemöter rasismen i Sverige. Man lär inte sig språket. Samtidigt med det, kvinnorna och barnen, det är mycket lättare för dem. Kvinnorna är törstiga för att lära sig språket i nya landet och det landet som är mest jämställda landet. Man vill gärna lära sig, om det är kapaciteten är 50 ord per dag, då vill man gärna lära sig 500 ord per dag för att kunna snabbt utvecklas. Ja, då blir det i samma familj blir det pappan känner sig ovälkommen för att han har ju socialbidrag, vad gör man med det? Han känner inte sig välkommen, han känner sig diskriminerad, hamnar i arbetslösheten. Det här balansen som har funnits hemma, att han är huvudpersonen hemma i hemlandet trots all elände innan. I hans familj, han är huvudpersonen. Han har högst makt. Helt plötsligt förvandlas till att barnen blir ambassadörer till papporna. Lilla flickor tolkar till papporna. Helt plötsligt kvinnan lär sig öppna ögonen, lär sig språket och öppna ögonen och träffa andra och se runt omkring sig. Då blir det obalans i den familjen. Familjestrukturen förstörs på något sätt. Och när det här sker inom familjen, istället för att samhället ska erbjuda, trots att vi har hamnat i sånt område, istället för att samhället ska erbjuda kunskap, utbildning om betydelsen av friheten, av jämställdheten. För att det som vi ser, alltså friheten i vår värld, är att vara fri och ha sex huller om buller. Det är alltså inom kyssighetskulturen, när jag säger vi, jag menar inte att alla invandrare,
utan det är tankesättet inom kyskhetskulturen. Frihet för kvinnan betyder att hon har sex ena kvällen med ena mannen, andra kvällen med andra mannen, så att man kan, ja, åka runt. Jag har en kompis som driver en lokal radio. Hon berättade att allt blev för sent för oss här i Sverige. Vi fick inte uppleva det i våra gamla hemländer. Här ska vi betala till och med för att män ska titta på oss. Det där lyckan som man pratar om, att man kan hitta vilken man som helst och när som helst och man kan hamna i sängen, det är inte så lätt. Vi har inte så få personer som lever helt ensam och vill gärna ha någon partner i hela svenska samhället. I alla fall. Och den obalansen gör så att i och med att man inte får stöd från utanför familjen, från samhället, då blir det så. Vilka krafter kommer med handfulla kraft till den familjen och välkomnar dem till deras famner? Det är traditionella konservativa grupper som kommer och omfamnar dem. Kom, vi ska integrera oss tillsammans. Då gärna man integrerar invandrare bland invandrare. Då blir det segregation gentemot stora majoriteten Sverige. När invandrarna kommer till Sverige, när man flyktingarna kommer till Sverige, när det inte finns ambassadörer som kan informera dem om betydelsen av jämställdheten, av friheten, av samhällets system på olika sätt, om arbetsmarknaden. När man inte får den informationen, man söker ju sig information i den nya miljön man lever i. Ja, inte bara att man själv söker, utan de söker också nya anlända, de konservativa grupper. Då är det kom. Vi ska, det blir ju farbror, morbror, klanledaren. Det är de här krafterna som kommer och hjälper dig på vägen in i nya samhället. Det blir ju farfars och farbrors och morbrors och ordförande för den ena religiösa eller etniska organisationen som blir ambassadör till dig, och det är deras syn på samhället som blir levererat till dig som nyanländ i Sverige. Det är livsviktigt att man försöker ta vara på den möjligheten när de är färska med skitinformation. Med kanske enskilda upplevelser. Att man, jag har ju upplevt rasism med klar, vad heter det? Solljus dag, eller vad heter det? Vad heter man? Och nu måste jag få hjälp med svenskan. Mitt på ljusa dagen. Det var min son som fick ont i tanden. Jag ringde, jag lovar er, i 57 minuter jag stod i kö för att kunna komma till något nummer, sjukvårdsupplysning, för att kunna kolla. Vi hade precis flyttat. Kolla vart ska jag vända mig i första hand. Det var så en sommardag, klockan 6 var det, tror jag, eller 5-6 var det, det där akuta situationen. I alla fall, då 57 minuter jag blev trött, och då åkte vi till närmaste sjukhuset som fanns i området. Och då åker vi dit, där tre personer som var helt etniska svenskar var involverade att hjälpa mig med att åka till cityakuten och få hjälp där. Den ena kollade på internet och den andra skrev ut och den tredje pratade med oss. Det var ju akut avdelningen, men de var så hjälpsamma, så det var ju den sekunden. Kanske det hände ju något någon gång som man inte alls får prata med någon. Men det var ju så att slump blev det så att vi fick hjälp av tre personer. Och jag fick karta för att åka med bilen dit, och vi körde dit.
Och då var det klockan 20:07 när vi är där. Och när vi är där, då tar vi kölapp, då receptionen säger nej, vi stänger. Men det står ju klockan 7 ni stänger. Nähä. Men hon har ju redan en patient där inne. Hon hinner inte. Då säger jag, men jag har rätt att komma in när det är 27. Då har jag rätt. 7 kan ni stänga. Då tänkte jag att hon är inte så klok. Jag vill gärna prata med läkaren. Läkaren kommer, hon är inte klokare än receptionisten. Jag lovar er, det var exakt det samtalet vi hade där. Och jag hade en utsatt tjej också med mig som jag hade hjälpt under dagen. Som hon blev tvungen att följa med. Jag kunde inte låta henne sitta och gråta hemma. För jag var ju tvungen att ta hand om min son samtidigt. Och då åker jag dit och blir bemött på det. Då säger hon, alltså jag tänkte inte alls på rasistiska termer då. Förklarar jag för henne att jag jobbar själv på apoteket. När vi stänger klockan 7, då blir jag mycket irriterad sista sekunden när kunderna springer in. Men jag har inte rätt att kasta ut dem. Då är det bara att ta emot dem och fixa klart det så fort som möjligt. Det har du inte rätt. Har du rätt juridiskt att göra så mot oss? Det är ett barn som handlar om. Han har ju ont i tanden. Då säger hon, ja, det är så. Det är så, typ att du måste ju förstå det. När jag inte har tid, då har jag inte tid. Du borde ha bokat tid. Ja, men de läste ju till mig, de kollade på internet. Det stod att man kunde även boka tid. Men man kan komma som akut. Då säger hon, nej, det tar jag inte hand om. Då sa jag, okej, då ska jag ringa till media då. När jag ringer det... När jag säger till henne att då ska jag ringa till media nu då, om det är det här stämmer, om det inte att du inte vill ta hand om oss. Jag lovar det, fortfarande har jag inte kommit på att det var på grund av att jag var invandrare. Vet ni vad hon svarar då? Ja, kom, jag ska ta hand. Ni brukar få det som ni vill det, sa hon till mig. Ni brukar få det som ni vill det. Då sa jag till henne, nej, jag brukar få det som jag har rätt till att få. Du kan inte diskriminera mig. Och då menar jag att alltså den personen, om man inte har erfarenhet av svårigheter i livet, kan använda det här exemplen. Att ja, alla svenskar är rasister typ. Alla svenskar är dumma i huvudet. Jag menar att jag träffade 3 fantastiska hjälpsamma individer där. Jag såg inte henne som svensk eller som vilket nationalitet hon hade. Utan jag blev bemött precis på det sättet. Det här är inte ett kanske perfekt exempel. Men jag menar att när man blir bemött på olika sätt i olika sammanhang, då kan man bli besviken. Då kan man tappa förtroende för hela samhället. Att det finns inte något stöd du söker. Det finns kanske arbetslösheten när det finns så högt. Och då invandrarna blir du dubbeldrabbade. Då blir ju påverkan på dig från den här traditionella och konservativa grupper. För att få dig att få känna tryggheten hos dem. Och utnyttja stämningen och situationen kan ju bli så att vi förstärker oss själva gentemot stora samhället. Det är ju precis som vi ser att vi har ju bildat olika enklaver heter den tror jag i samhället. Det har vi och det tyvärr det är på gång att det blir värre och värre. Och då blir det på det sättet att integrationspolitiken lyckas inte på bra sätt. Vi har ju att tända eld på moskén, vi har att tända eld på polisbilar, vi har massor med problem i olika delar i landet som leder till vi och dem, förstärker det här vi och dem-fenomenet. Kulturrelativistiska perspektivet att man tar hänsyn till föräldrarnas kultur och religion när det handlar om barnens rättigheter. När barnen inte det
klart och tydligt att de säger att våra barn får inte lyssna på sexualundervisningen för att vår religion tillåter inte det. Vår kultur tillåter inte det. Det står inte i Koranen att barnen ska inte studera sexualundervisning. Det finns ju oskrivna regler och normer och lagar i de bemötande när det gäller barnens rättigheter. Men det är ju inte konstigt när det står andra texter som bekräftar att flickorna är mindre värda, att kvinnorna är mindre värda än männen. Sen rädslan för att bli kallad rasist. Det är det värsta som svenskarna vet om. Att bli kallad rasist så fort de öppnar munnen och kritisera något som de ser. Ni ser och hör att det här är inte rätt. Att det här är orättvist mot lilla flickan eller mot lilla sonen. Då menar jag att om det blir omvänd rasism, om man inte tar tag i någonting, om man inte vågar att kritisera något som man, något förtryck, något brottslighet som man ser, som man hör, då betyder det att du ger rabatt åt mina rättigheter på grund av att mina föräldrar kommer från ett annat land, ett annat kulturtillhörighet eller religiontillhörighet. Det är ditt ansvar som myndighetsperson att kunna se till att barnens rättigheter ska vara likvärdiga. Och sen nämnde jag att man hänvisar hela tiden till religionsfriheten. Det här ordet borde ju ändras till trofriheten. För jag har full respekt för alla individer som tror på Gud, tror på Mohammed, tror på Jesus, tror på vad som helst på det privata planet. Det skadar inte mig, det påverkar inte mig. Kanske det tar 5 gånger att be och gå till moské, kanske det tar ju tid från mellan mig och pappa att jag kunde omgås mer med honom, att han sprang på moskén 5 gånger om dagen. Men det är inte något konsekvens som jag har lidit av. Han har ju blivit glad av att be i moskén, få be i moskén. Det är inte det som är stora problemet. Det är det som att man använder det för att begränsa din frihet. För att se dig som mindre värde än mannen. Det borde ju ändras till trofriheten, för att religionsfriheten utnyttjas. Trofriheten på privata planet. Helt okej. Och jag har nämnt redan politisk islam och kontra muslimer. Att det, problemet är inte att det är muslimer som är onda. Det är politisk islam som försöker få mer makt i västvärlden. Vi har ju diktatoriska länder. Vi har ju erfarenhet av Afghanistan. Vi har fortfarande iranska regimen som har obligatoriska slöjan, som har stening, som har barnavrättning. Vi har ju massor med sådana. Vi har sharia-poliser i Indonesien till exempel. Att kontrollera och begränsa flickornas frihet, kvinnornas frihet på vardagen. 10 patruller åker ut varje dag enligt Agenda, var det som visade en reportage på tv. Att kunna kolla hur långt avstånd tjejer och killar sitter bredvid varandra på öppen miljöplats på stranden. Det är politisk islam som vi ska kämpa mot, inte muslimer som individer. Undersökningar. Bara i Stockholms område beräknas över 4 000 tonåringar. Eller det här över, det är cirka 4 000 tonåringar vara utsatta för hedersrelaterad våld, vilket betyder
mot svensk lagstiftning. En av fyra av flickorna i Stockholms område säger att förväntas vara oskulder till dess att de gifter sig, får inte ha någon pojkvän. En av sex flickor säger att får inte ha killkompisar, får inte själva bestämma vem de ska gifta sig med. 7% av pojkarna svarar samma sak. En av 10 flickor och 4% av pojkarna svarar att deras liv begränsas och att de alltså inte tillåts ha samma vardag som sina jämnåriga. 7% av flickorna och 3% av pojkarna svarar att de är utsatta för kränkningar, hot och våld. Och Masoud Kamali påstår att det är bara några flickor som söker lägenheter. Förslag, tokiga förslag som är uppskattade och även hatade förslag. Ta hand om akuta fall och ge social stöd. Det handlar inte om bara att man gömmer dem som små kaniner. Det handlar om att man försöker stödja dem. Hjälpa dem så att ge dem mer kött på benen, att stå själva på sina benen. Att de får mer självförtroende, självkänsla. Många av dem självkänslan går ner till botten. Det är de som är stora problemet. Det är de som har ledit till det här att hon ska rymma från familjen. Att man kunde, många flickor, i och med att de har inte upplevt det här att de får tänka och tycka själva och tänka igenom något beslut och låta henne, allt är fixat, allt är det här, så här ska det vara, så här ska vi göra, så här ska det vara. Då tror de verkligen, så fort de tar kontakt med mig eller med myndigheter, att det är bara en knapp att trycka på, så fort de ta kontakten, då alla problem fixas och trixas. Många av dem förstår inte innebörden av att de måste vara med i hela processen. De måste vara delaktiga i något beslut som tas. Om de inte är nöjda med beslutet ska de kämpa för det. Det är inte så att man kan fixa alla problem så här. Tyvärr. Fördelen kan vara att man lär sig av erfarenheter, av svårigheter. Att man lär sig att man inte ger upp, att man lyckas om man kämpar vidare. Utbildning av berörda myndighetspersonal. Det handlar inte om att man ska bara utbilda dem under en dag eller någon lyssna på någon stackars föreläsning. Det här är ju metoderna. Strategin ändras hela tiden, uppdateras hela tiden på ett sätt så att man kan omkringgå lagen, man kan göra det på ett skickligare sätt. Då ska man också bli uppdaterad hela tiden för att kunna bemöta och förebygga på ett helt annat sätt än vi gör. Och samarbete mellan olika myndighetspersonal. Att man bildar samverkan, bildar nätverk. Jag var hederssamordnare i Järfälla kommun och det var ett fantastiskt projekt. Och jag drömde om att det skulle bli en projekt som ska bli förebild för hela Sverige. Men projektet tog slut. Pengarna fanns inte i kommunen och länsstyrelsen beviljade inte mera pengar. Och det arbetet som jag utförde där, de var väldigt glada för det som jag hann under den tiden. Alla myndigheter uppskattade verkligen att de får ju stöd på vägen till att jobba med ett strukturellt sätt. Att dela med varandra erfarenheter, att man kan läsa och se signalerna på helt annat sätt än tidigare. Bara i sin lilla avdelning, en person eller två personer har åkt till utbildningsdagen. Starta nationellt nätverk för att stoppa kidnappningar till hemländerna och hämta tillbaka dem. Senast som i somras lyckades vi stoppa en kidnappning.
att man, jag behöver inte ringa till 7-11 polisstationer och kolla vem som är rätt person. Det behöver ju en centralt sektion som kan ta hand just om det, de här kidnappningarna som pågår under sommaren. Lagändringar inom rättsväsendet, till exempel kriminalisera tvångsäktenskap. Nyamko Sabuni lovade att kriminalisera tvångsäktenskap. Det är en stor fråga. Vad har hänt med frågan? Stäng alla religiösa friskolor. Jag tycker att det är orättvist mot småbarnen som ska induktioneras med en viss religiös gift till småbarn. Inför lika villkor för alla i skolorna. Att ska inte finnas hänsyntagande till ena efter den andra lektionen. Det finns inte någon hänsyntagande till någon religion eller kultur. Att de får delta i olika lektioner. Förbjud slöja för barn. Att samhället ska ta ställning och stödja de här flickorna. Ja, det kan ju hända att någon argument kan säga ja, men vi har ju inte iranska regimen där de har obligatoriska slöjan. Här ska vi förbjuda slöjan. Som jag sa tidigare att ja, men för barnens egna bästa. Vi har ju bestämt att barnen får inte arbeta innan viss tid, barnen får inte dricka alkohol, barnen får inte välja, delta i valrörelse, i valet och välja. Varför ska vi inte utifrån barnets bästa inte kan göra det? Förbud om skärelse för pojkar. Blir de 18 får de gärna klippa hela snoppen. Ge uppehållstillstånd till asylsökande hedersvåld hotade kvinnor. Det finns mycket kritik mot Migrationsverkets bemötande mot kvinnor som söker asyl. Oftast de är, hänger med mannen när familjen kommer. Det är mannen som intervjuas och det är, hon är fru till mannen. Man frågar inte om hon har gått igenom någon våldtäkt, något problem i det landet, precis som mannen kommer ifrån. Det är bara mannen som räknas som huvudpersonen. Det brister i kunskap om information om olika länder. Att kunna säga det här landet är till exempel hedersrelaterad våld är så stort och de har lagligt hedersmord och bla bla bla. De har inte de kunskaperna. De skriver oftast i deras avslag svar till asylsökande. Sök skydd där i ditt hemland. Jag vet inte vilken adress de menar. Dua Khalil Aswad var på en kvinnojour. När hon blev stenad till döds av upp till 2000 män. Två poliser står där och tittar på. Det är de poliser de menar att de ska hjälpa den utvisade kvinnan som har rymt från mannen där till exempel. De borde skämmas. Internationell solidaritet mot hedersrelaterat våld. Att den här frågan är inte bara tillhör till Sverige och svenska staten, utan det här är ett problem som har spridit sig. Den frågan ska och borde ha tagits upp i EU. Vi har drivit den här kampanjen för att få till att det här blir en fråga även på EUs bord sedan förra året, även länge, men vi drev ju igång en kampanj för att se till att politikerna ska ta upp den frågan. Ja, det är tips på böcker. Jag vet inte om ni hinner skriva. Men jag kan mejla till Susanne då, så kan ni få den sen. Det är en hel lista med 27 stycken.
Jag tror jag stannar där, men nu lyssnar jag på frågor. Innan det vill jag gärna dela de här utvärderingsfrågorna. De är livsviktiga för mig. För att jag lär mig också av frågor och av funderingarna. Ja, jättegärna. Jag kan gärna gå själv. Så får ni gärna ställa frågor under tiden. Kanske kan dela den så här så att den går. Ja, jag vågar ge dig den här. Ja. Ja. Jag har en fråga att ställa till dig och då undrar jag vad som hände och som gjorde att ja. Jo, jag undrar vad som hände när din bror tog över din pappas roll. Mm. Alltså hur var det en process som hade pågått? Jag tror du nämnde det lite grann va, men du gick inte in på det. Nej, precis. Bra. Ja, det är min fråga. Bra fråga. Ja, jag glömde det. Jo, som jag sa från början, det låter konstigt att min bror som var ett år äldre än mig kunde göra så, men inte pappa. Och det berodde på att min bror, eller vi uppväxte under en tid där Saddam-regimen behövde killarnas kontakt med killarna. Det var kriget mellan Iran och Irak och han var upptagen med att kriga med alla möjliga sorter i området. Det var just krig mellan Iran och Irak då. Så han delade både vapen och pengar till unga killar då. För att kunna få dem att slippa åka till Iran. För att de killarna för att kunna slippa och gå till lumpen i Irak och delta i kriget. De brukade åka till Iran och Iran stötte dem. Och sen de som var från Iran kom till Irak och fick stöd där så att de slipper gå till iranska kriget. Och min bror fick ju massor med pengar och massor vapen. Han var 12 år när han blev beväpnad. Han var 18 år när han hade 12 män bakom sig. Med sig så som livvakter med honom. Så att han lärde sig, alltså dialogen var vapen i hans värld. Och pappa var en snäll, fredlig person som ville gärna medla med dialog och med samtal. Men det räckte inte till. För att han var påverkat utåt väldigt mycket. Med det här att man ska vara en våldsam man. Så han blev hjärntvättad under den tiden. Det var det som förstörde. Och min pappas också. Han har inte varit ängel heller innan. Han har ju alltid varit den personen som har velat utveckla och ta till sig nya saker och nya idéer och sånt. Men han har ju också blivit påverkad av min mamma dels och av traditionen säkert. Det är så att en av mina sysslingar har blivit bortgift mot sin vilja en gång i tiden. Och då, hon har rymt hem till oss. Jag kommer inte ihåg någonting, jag är inte född då. Hon har rymt hem till oss. Och då mamma har påverkat så mycket att det är, vi kommer att få konsekvenser av det här. Vi måste skicka hem henne och bla bla bla. Då, pappa har skickat hem henne till bröllopsfesten. Och hon har varit tvungen att bo med det här mannen då. Och det där mannen blev rent helvete för henne. Det var hon som fick spott på ansikte efter att hon fick tredje flickan. Varenda gång, hon fick 7 döttrar. Varenda gång blev en flicka till. Efter andra blev tredje
Då fick hon spott på ansiktet att hon kunde inte få söner. Min pappa var den enda i hela släkten som åkte hem till henne och som gav henne presenter. De andra kvinnliga tröstade henne. Hoppas att du får en pojke nästa gång. Det blev aldrig pojke tills sjunde. Efter sjunde blev det åttonde. Då blev det en pojke. Då hennes status gick upp igen. Då fick hon två pojkar. Så att min pappa har lärt sig av det. Och sen det som hände mig med min bror blev ju också att min pappa blev mycket starkare i sig, i sin roll. Då blev han ambassadör till alla unga tjejer i hela släkten. Att han vågade att ta offentlig ställning till mot kvinnovåldet i familjen. Men han var fortfarande en mjuk, snäll, fredlig person. Ja? Mikrofonen. Aha, ja, okej. Vad så du vill inte, för annars så blir det inte inspelat. Alltså, du berättade för oss att du kom hit till Sverige 93 då. Och du har hållit dig gömd i 5 månader från din familj hemma. Och det är intressant att veta hur du upplevt det efteråt, så att säga, här. Du kom hit och hur har din familj, så att säga, reagerat? Vad de, vilken relation har du till dem nu? Och, Jo, när jag rymde hemifrån och åkte hem, då var det så att jag fick stöd från min kusin, kvinnliga kusin. Hon gömde mig i olika städer i 5 månader. I 4 månader, sen sista månaden också, men sista månaden var jag i samma stad hos min kusin då. Och då under den här månaderstiden, då pågick ju en föreningssamtal med inom hela min släkt. Så att de diskuterade, pratade, men då sa vi, då min andra kusin, som var manlig kusin, han gick med på att berätta att han har varit med från början. Så att han sa att han har varit med och stött mig och hjälpt mig, och hon har inte rymt med någon kille, hon har inte haft sex under tiden, och det var ju sant också. Så då blev det så att jag blev förlåten när jag kom hem. Under tiden träffade jag min pappa. 2 månader hade gått. Alla hade trott att jag är död. Min pappa hade sagt att bara att jag hittar henne levande kommer jag ägna hela mitt liv för att skydda henne, för att hjälpa henne. Han berättade för mig så många gånger att han har fortfarande dåligt samvete för att han inte själv kom på att gömma mig. Då sa jag till honom, du behöver inte ha dåligt samvete. Du har ju alltid känt vad du har tagit ställning. Men jag vågade inte lita på din kapacitet. Att du kunde skydda mig. Att du kunde gömma mig. För att min mamma, som inte alls hjälpte mig. Som uppfryste mig den dagen. Jag fick inte kontakt med ögonen med någon blick. Det var kall blick. Hon stängde av sig. Hon vågade inte. Hon blev misshandlad totalt samma dag när jag hade rymt. Hon låg på sjukhuset i 11 dagar. Det var så allvarligt. Imamen och klanledaren som var där och kom tillbaka från moskén för att förrätta vigsel mellan mig och 43-åringen. Klanledaren hade sagt, exakt hans ord hade sagt, att vi alla män, för det var 3 imamer, en klanledare och flera släktingar runt omkring, hade sagt att vi har fittor, hon har snopp. Så det är, alltså, det kanske inte så märkvärdigt för er att tänka på, men det tankesättet att vi är så kränkta, att vi är så nedvärderande som en kvinna kan vara. Att en kvinna kan göra så mot oss. Det var hans ord som hade sagt. Efter 2 månader träffade jag pappa. Han vågade inte att säga att han ska träffa mig. Han var på affärsresa enligt dem. Sen under tiden han och köpte en ny fru, en ny offer till min bror.
Alltså, han köpte ju det, men hon gick ju med på, för de var ju fattiga och vi var ju en rik familj, och det var ju, hon hade stöd från min mamma och pappa, och hon vänjade sig vid min brors sätt och vardag. Hon är verkligen en fantastisk kvinna. Hon har alltid varit på den rättvisa sidan. Hon har aldrig haft något roll som kan vara negativ på något sätt. Så jag är jättetacksam för det med. Så att under tiden pratades de med varandra, och då första frågan som dyker upp: har hon haft sex eller inte? Om jag skulle rymt med någon kille och inte haft sex med, de skulle inte tro på det. De skulle undersöka mig ändå. Och de skulle inte förlåta mig heller, för att då ryktet har gått att jag har rymt med någon kille. Folk inte, du kan inte visa det här intyget. Något som man inte ser om man inte vill se, och något man vill se om man vill se. Något oskuldsintyget typ. Att man kan inte visa till hela folket. Och då blev det så att jag blev förlåten. Fortfarande det. När jag var, min pappa gick bort nu i december, och då åker jag hem dit, och mina andra syskon, för mamma gick ju bort förra året, inom ett år, båda två. Och mina syskon är fortfarande så förbannade på min bror. De säger att han har ju ledit till att mina föräldrar har lidit på grund av det som han har gjort mot dig. Det som att du inte har kunnat stanna i landet och du är borta. Jag träffade ju dem efter flera år, första gången 98 när jag åkte hem. Efter fem år, och sen blev det 2004, sen blev det 2008 och sen 2009. Fyra gånger har jag varit där inom 17 år nu. Och då är de, påminner de honom hela tiden. Då har jag kritiserat att ni får inte påminna honom det här hela tiden. Jag räknar med idag hur han möter mig idag. Är han snäll mot mig, mot mina barn? Har han respekt för vem jag är? Då, ja. Han är ju snäll, men han har inte ändrat sin åsikt om att jag skulle ha haft sexkontakt med någon om han inte skulle lägga sig i vem jag ska gifta mig med. När jag gifte mig, det var inte så att jag frågade honom. Jag hade två barn när han fick ett brev att jag ska gifta mig. Min pappa visste allt om mitt liv, men han visste ingenting om mitt liv. Så att jag försökte taktiskt ha kontakt med honom. Jag kan aldrig lita på honom till 100%. Men ja, han är min bror ändå. Han säger att han har ångrat sig. Men jag blir inte förvånad om han hedersmördar sin dotter om han ser att hon har en sexkontakt med en kille. Det blir jag absolut inte förvånad. Jag håller med dig om att man ska förbjuda slöja på barn. Men hur lyckas vi med detta att genomföra det? Jag jobbar inom skolans värld och jag kan tänka mig att det skulle vara bli stora problem för många flickor, att de skulle kunna bli instängda hemma om de inte har slöja. Hur gör vi för att få med oss olika religiösa samfund för att tycka att detta är en bra lagstiftning? Mm. Så att vi kan få igenom det och att det blir bra för alla. Mm. Jag vet inte om jag uppfattar dig fel. Hur gör vi för att få med olika samfund? Du menar väl att kunna få dem och förstå? Alltså, när man gör en lagstiftning i Sverige i alla fall, så oftast har normen förändrats innan så att folk tycker att ja, det är bra, så här ska vi ha det. Mm. Och sedan blir det en lagstiftning som regel. Om vi ska få en lagstiftning som funkar så måste vi någonstans få normen, inbillar jag mig, att förändras inom de olika religiösa samfunden så att de på något sätt förstår att det här faktiskt är bra och vettigt för flickorna. För jag hyser en fara att flickorna annars kan bli instängda i hemmen och då har vi svårt att nå dem överhuvudtaget. Jag förstår precis frågan och jag ställde den frågan för att kunna få klarare bild. Jag tror inte att vi lyckas att få religiösa samfund att förstå att de går med på det.
det tror jag inte att det är rätt metod att man ser dem som representanter för invandrargruppen eller för den här frågan. Vi ska fokusera på barnens rättigheter, civilrätten. Då ska vi fråga vem som helst. Det kan innebära även dem. Det innebär även dem. Men inte särskilt se dem. Det finns ju den här metoden. Det är därför jag försöker betona den här biten. Den här metoden att man gärna ska samarbeta med en imam som kan verka i just den här familjen och bli fredligt. Och då kan han medverka på ett positivt sätt. Eller någon präst som kan påverka på ett positivt sätt i en konfliktrelation. Jag tror inte på den metoden och jag kritiserar den hård. Jag lovar dig, många av imamer och präster som hade inte alls något betydelse i våra hemländer då. Alltså inte det status, för det finns ju olika, staten är ju religiöst och finns ju olika institutioner som är religiösa. De små imamerna i områdena hade inte den status där, men när de kommer hit, då blir de personer som kommunen har ju stor respekt och skolan har ju stor respekt, och då blir ju de blir ju ambassadörer för att förmedla mellan familjerna och det här, de här ungdomarna. Då är det fel metod. Varför ska vi använda religiösa och traditionella termer? Jag vill gärna bli klar innan du ställer fler frågor. För att kunna åstadkomma ett problem som handlar om barnens rättigheter. Hur ska vi inte slippa allt det här falska klädsel på oss? Vi är individer. Vi fokuserar på civilrätten. Barnens rättigheter, mänskliga rättigheter är globala och ska globala. Och då är det för en vilket fråga som helst i samhället. Man gör en kampanjreklam för man gör en kampanjdebatt, seminarier som valrörelsen. Man vinner ju röster för det. Utifrån, inte utifrån att vi är i det mångkulturella samhället ska man ta hänsyn till olika kultur- och religiontillhörigheter. Vi ska gå utifrån en mänsklig tillhörighet. Då kan vi lyckas mycket bättre. Och för de tjejer som du säger att de blir instängda hemma. Jag håller precis med dig. Men är det bättre att några tjejer offras eller att vi backar hela samhället för religiösa, traditionella, konservativa krafter som får fram deras positioner gång på gång, steg för steg i västvärlden? Är det inte värt det? Det finns till exempel att man har öppnat särskilda gymnastikpasser till unga tjejer och kvinnor. Det finns till exempel alltså olika att man öppnar det. Vem säger simhallar till exempel? Vi ser simhallar. Att särskilda simhallar till kvinnor, till unga tjejer. Då menar jag att låt dem, då säger de att ja, men det är några som inte får alls komma ut. Vem säger att när föräldrarna kommer till Sverige, det finns inte den möjligheten. Så fort en simhall dyker upp för just särskilda, vem säger att man inte, papporna inte säger jävla idioten, kom ut från det här simhallen som är för både tjejer och killar. Kom ut, det finns nu öppen en särskild bara för tjejer. Flytta på dig dit till det här särskilda. Och då blir det ju steg för steg blir det ju mer, fler och fler simhallar öppnas, fler och fler särskilda gymnastiksalar öppnas, särskilda vårdcentraler öppnas, särskilda taxichaufförer säker som kommer ur säker bil öppnas för bara kvinnliga chaufförer. Då har vi en segregerat samhälle, könsapartheid samhälle, precis som Saudiarabien och Iran. Om man tänker långsiktigt i enskilda fall, kortsiktigt, klart kan det vara skönt för läraren att ha någon vuxen. Men hur vet du att just den imamen har inte en annan personlighet? Att de kan gärna ha dubbla roller. En roll för dig, en fredlig roll. Anpassa sig till alla möjliga mänskliga rättigheter. En annan personlighet som kan bli
en polis mot barnen i skolan. Vi har ju erfarenhet av. Det har vi visat på TV, en reportage där killen berättade när han var 11 år. Det var en skola som hade anställt en imam där för att kunna fixa stämningen i skolan, för det var en jättebråkig skola. Så han fixade alla lugnt i skolan, men all våld flyttades hem. Så han samarbetade gärna med föräldrarna hemma, så att han var en soldat mot barnen. Killen berättade när han var 16 år hur imamen medverkade på ett mycket negativt sätt. Jag har inte något särskilt hat till imamer. Jag menar att allmänt religiösa personligheter, varför ska vi använda dem? Varför, som jag sa innan, att jag känner mig kränkt att bli representerad, att de ska vara klokare med deras religiösa norm och värdering än mig. De ska hjälpa mig, jag som har rymt från dem. Varför det? Och med de orden, om jag får lägga in ett inpass, så måste vi nog tacka. Vi har flera föreläsare. Vi kan gärna fortsätta, du och jag. Gärna efter. Ja, ni får jättegärna ta kontakt med oss. Ni har fyllt i, hoppas jag, blanketten. pelafadima.se. Det är lika lätt som att dricka ett glas vatten. Får ni gärna ta kontakt vid enskilda fall. Ja, för att kunna samarbeta. Vi vill gärna göra det. Så hör gärna av er. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Och det här är bara något litet. Tack. Mycket intressant. Tack så mycket. Tack.